Veckans sparpodd, det kommer att handla om investmentbolag. Det är ett kärt återbesök av Torbjörn Olofsson från Kvartil Fonder och vi pratar rabattpremie. Hur ser värderingarna ut i år efter kursfallet och hur har investmentbolagen historiskt presterat och finns det samma goda överavkastning framöver? Allt detta och mycket mer, det tar vi och reder ut. Nu kör vi igång. Jag säger hjärtligt välkomna till Sparpodden. Denna vecka säger jag också välkommen tillbaka Torbjörn Olofsson från Kvartil Fonder. Mm, tack så mycket. Tack. Du, kul att ha dig här. Jag tror att senast vi gjorde en podd, då var det säkert innan pandemin. Det var precis innan pandemin. Jag tror typ veckan efter så brakade det loss. Ja. Det vore ju också lite konstigt när vi sitter här idag. Det är ju torsdag när vi spelar in det här och pågår lite anfall i Ukraina och ganska mycket geopolitisk oro. Ja. Dålig timing, om man får säga så. Bad omen för mig, får man säga. Nej, det är det absolut inte. Det är ingen kausalitet, får vi hoppas. Nej, det får vi verkligen inte hoppas. Men Torbjörn, det vi ska snacka om, det jag gillar och jag vet att du också gillar väldigt mycket, är ju investmentbolag. Ja. Ni har ju en fond, Kvartil Calculus investmentbolagsfond, eller om det är investmentbolag Calculus. Ja. Men kan inte du bara snabbt förklara lite, vad den fonden, vad är det för någonting? Det är en, alltså basen i fonden är en typ av indexportfölj av investmentbolag. Mm. Så att det är utgångspunkten. Och sen, vi är rätt specialiserade eller nischade mot kvantitativ analys. Alltså numerisk analys på olika sätt. Och vi har ett lager över av aktiv förvaltning. Som bygger egentligen rätt mycket på statistik och maskininlärning och number crunching. Där vi egentligen försöker fånga rörelser i rabatt och premium. Det är liksom den primära saken i förvaltningsmodellen. Ja. Så det, någonstans jag för mig att ni säger också själva att det är en kombination av aktiv och passiv förvaltning. Ja, det blir det. För att den där basen är väldigt passiv i sin karaktär. Och det här aktiva är så något sorts lager ovanpå då. Ja, och det finns jättemycket jag vill hugga tag i där. För det har ju hänt så mycket i investmentbolagen. Ja. Framförallt är min uppfattning här de senaste 1,5 åren att det har blivit ganska mycket dyrare. Investmentbolag har generellt sett premien värderats upp. Ja. Håller du med om det? Eller vad är din tanke kring det som har hänt de här senaste 2 åren ungefär? Ja, kanske. Oh, nej, men det har blivit dyrare i allmänhet. Ja. Sen har det faktiskt blivit mer volatilt i de här i rabatt och premium. Så att vi har haft liksom perioder när det har varit idiotdyrt i mina ögon då. Ja. Alltså det kulminerar i somras, i juli, början av augusti. Ja. Sen kom en jättesättning på, alltså, som var nästan helt drivet av rabatt och premium. Och sen hade vi någon ny sån där rätt stark period fram till årsskiftet. Och sen har vi sett igen någon sorts tillbakagång. Så att det har blivit... Det har blivit större rörelser i investmentbolagen på grund av de här, att det har hänt så mycket i rabatt och premium än vad det har varit historiskt. Och när vi säger att det händer mycket i rabatt och premium, alltså man kan ju tänka sig att investmentbolag då, det är en aktie precis som allting annat, men det man värderar efter är ju substansvärdet. Ja. Och när du säger att det har hänt mycket i rabatt och premium är det ju att egentligen står substansvärdet ganska still, ja. Men aktiekursen har rört sig och då är det ju egentligen att det har minskat, premien har minskat eller rabatten har ökat. Ja. För ta som nu, i början på det här året, nu har ju det mesta gått ner, både investmentbolagen och en del av deras underliggande tillgångar. Ja. Men att de kanske har fallit lite mer då, ja. Än vad de underliggande tillgångarna. Så är det. Och då ökar ju rabatten eller minskar premien. Ja, så är det. Men... mer volatilt, hur hanterar ni det då? Finns det anledning att försöka vara lite tajmande? Kan man försöka liksom fånga upp dem lite bättre när det är lite mer rabatt? Ja, alltså,
Vi, om man tittar när vi har kört backtest och även så länge vi har varit igång, så någonstans har vi gjort det vi kallar switch, där vi byter investmentbolag mot underliggande tillgångar. Och det har vi gjort inte speciellt ofta liksom, historiskt sett, i storleksordningen 5-7 gånger per år någonting. Ja. Men nu de senaste 1,5 åren så har det varit väldigt många. Så att det har blivit mer tillfällen och egentligen vara mer aktiv då. Kanske än vad det har varit historiskt i alla fall. Just det. Och vi ska snacka lite mer om hur ni gör och så också. Du har ju med dig, när vi spelar in det här, det är ju podd, sådär, men du har ju med dig en hel del riktigt nördigt trevliga bilder och grafer. Ja. Så jag tänker publicera dem på Nordnet-bloggen. Jag lägger en länk i det här till description till det här poddavsnittet, så kan man studera de här graferna också, för vi sitter ju och kollar lite på dem. Ja. Och jag tänker vi ska börja med att kika lite på den historiska avkastningen och framförallt förmågan att överavkasta. Ja. Det är ju det som jag tror både du och jag och de flesta andra som sparar i investmentbolag, det är det man gillar med dem, att det finns den här allmänna uppfattningen att investmentbolag överkastar, men det är inte bara en uppfattning, utan du har historiskt ganska god data på att de tenderar att göra det. Ja. Kan inte du förklara den här bilden lite, bara andel rullande treårsperioder? Ja, just det. Det är den andra bilden där. Då tittar vi på, alla investmentbolag har inte funnits över hela den här tidsperioden. Men vi har tittat på ett gäng som faktiskt har funnits över 20 år. Ja. Och så delar vi in det i treårsperioder. Så tittar vi varje treårsperiod. Vad är andelen av de här investmentbolagen som har slagit OMX under den treårsperioden? Ja. Så rullar vi från en treårsperiod till en annan och så vidare. Hela vägen upp till idag. Ja. Och så räknar vi ihop alla de här observationerna. Hur många av dem har då slagit OMX? Ja. Och då visar det sig, om man tittar som ett genomsnitt över alla de här bolagen, så är vi 85% av tillfällena har de slagit OMX över de här treårsperioderna. Huh. Och jag var lite förvånad över att det var så, alltså det var så, det som man kallar persistens. Alltså att, man kan ju tänka sig att investmentbolag skulle gå väldigt, väldigt bra under en kort tidsperiod, och det skulle i genomsnitt så skulle de siffrorna då kanske vara bra. Men det behöver inte betyda att de gör det liksom konsekvent. Nej. Och det här är väl någon sorts mått på att i alla fall de senaste 20 åren, och jag tror man tittar ännu längre tillbaka, att det är någon liknande bild. Ja. Men att de faktiskt konsekvent har gjort det då. Ja. Och då kan man ju liksom fråga sig, varför har de gjort det? Ja, och vad är ditt svar på det? Vad är den hemliga såsen? Det finns väl tre kandidater. Alltså den första är väl att de har haft tur. Man kan ju inte utesluta det liksom helt. Den andra är väl någonstans att de är bra stockpickers på de här bolagen. Ja. Och väljer ut bra bolag. Och det tredje är Som jag tänker är huvudskälet till varför man köper in sig i investmentbolag, det är någon sorts governance-struktur. Ja. Aktiva alltså, ägare. Aktiva ägare, styrelsearbete, nätverk, allt det. Och man kanske får frågor tidigt, så man får liksom attraktiva affärsförslag och så vidare. Att det faktiskt är den där governance då som har resulterat i högre avkastning. Ja. Så att de, lite förenklat kan man säga, att de här bolagen har överavkastat för att de ägs av investmentbolagen, om man säger så. Och det kan ju vara liksom en kombination av det här. Nej, men det låter väl som att det är högst rimligt en kombination, att det är både mått av tur och förvisso, många har funnits över en längre tid, så att det är klart att de har övat upp sin förmåga att hitta bra aktier. Ja. Men jag delar den bilden att den största faktorn som förmodligen tillskrivs mest av överavkastningen bör vara det här att de är aktiva ägare. Eller bara faktumet att de är mer aktiva i de bolagen de äger. Ja. De är ju professionella. Det här är det arbetet de gör. Det är det mervärdet de bidrar med. Ja.
Sen är det en grej som vi kan nämna i alla fall. Men historiskt har de ju haft belåning, vilket ju kan ha spelat in lite grann på de här kalkylerna. Och då får man ju liksom bedöma, är det liksom, ja, hur värderar man belåning? Är det någon sorts skill eller vad är det? Jag kanske kan belåna själv. Och, alltså, så att det blir lite. Man, i alla fall nu har de en väldigt låg belåning. Det var det jag tänkte komma till. Ja. Men historiskt sett har de haft, alltså tidvis har de haft rätt hygglig belåning. Ja. Och då blir det lite att jämföra äpplen och päron. Ja. Ah, men det blir ju som en hävstångseffekt. De har varit exponerade och med lite extra krut då. Ja. Men det är en intressant observation att de är lite mindre belånade idag. Mm. Har du någon aning om varför? Nej. Nej, faktiskt inte. För jag tycker ju trenden i övrigt, om man tittar på PE-världen och hela den här private-sidan, där de använder ju liksom... Jag tror i PE använder mindre leverage nu än vad de gjorde tidigare också. Ja. Men de använder ändå väldigt mycket högre belåning än vad man gör i den här sektorn. Ja. Men jag tror att... Om vi tittar på Investor och industrivärlden, jag tror att de fick lite när döden upplevelse där vi efter IT-kraschen 2000 och Ericsson föll 97% och alltså då åkte liksom belåningen upp rätt häftigt i de där portföljerna och de kände nog att riskerna var för höga med det och sen har de liksom fortsatt på den bogen. Men lite konstigt är det kanske. För man känner liksom att samhället i övrigt kommer liksom åt andra hållet. Med högre belåning. Och... Ja, räntorna har ju blivit lägre och det har blivit enklare att belåna. Men jag vill liksom bara lite svagt från minnet sådär. Att det är antingen industrivärlden eller om det kan vara i Lundberg. Så jag har läst att det kan vara vd-ord eller liknande eller ordförandeord. Att de mer förordrar att så här, vill man belåna så får man göra det på egen hand. Vi vill ha en liksom, stark balansräkning i bolaget. Ja. Men jag kan tycka att det är lite konstigt för att det är ju ändå en måttlig belåning skulle ju kunna ha sin rimlighet så att säga. Ja, det beror, jag tror lite grann beroende på vad de har liksom för investerarbas. För att för privatpersoner kanske det är ett bra sätt att ha belåning i de där bolagen. För det är kanske svårt för folk i gemen att belåna portföljer och så vidare. För den där institutionella världen, de brukar inte gilla, de tycker att de kan göra belåna själv i alla fall. Ja. Så de brukar inte gilla såna här leverage-versioner av olika saker. De känner att liksom, ja, men det kan man göra själva. Så att, ja, det beror nog lite grann på vilken målgrupp man har också. Ja. Men det är en intressant observation ändå. Och som sagt, då vill man, så har man ju ändå möjligheten att personligen belåna. Men man ska ju också ha med sig att idag är det ju lite av en högre premievärdering än vad det också har varit historiskt. Alltså, ja. Tar man långt, långt tillbaka så är ju investmentbolag ganska synonymt med substansrabatt. Ja. Och att vi nu är i ett läge där det inte alls är särskilt ovanligt med premier och premier uppemot 30-50%. Ja, nej. Och det var inte heller särskilt ofta man såg 2012 tidigare. Nej. Så det ska man ju ha med sig också att... Bara för att de historiskt har överavkastat 85% av alla treårsperioder finns det ju ingen garanti att de kommer att göra det framöver. Nej. Och ska man vara helt ärlig så kan det ju delvis då finnas en ökad risk för att de inte gör det om det nu är ganska höga premievärderingar. Ja. Så det finns anledning att vara lite selektiv. Ja, vi gjorde någon liten grej på det där för att vi liksom försökte bena ut vad... Ja, men jag kan se att de här bolagen har gått mycket bättre än börsen i övrigt. Jag tror vi tittar på de senaste 10 åren. Vad kommer den här avkastningen ifrån? Och då kan man dela in dem i liksom 3 kategorier. Det ena är noterade innehav, andra onoterade innehav och det tredje är förändringar av rabatten. Ja. Det är de 3 sakerna som kan röra på sig egentligen för när man ska räkna ut avkastningen. Och då kunde man se att förändringar av rabatten, den har liksom de senaste åren, det har varit rätt volatilt i och för sig då, men den har inte givit så där jättemycket de senaste 2-3 åren. Mm. Sett över hela den här 10-årsperioden så har det hela tiden givit positiva bidrag, det vill säga nivån på rabatter har minskat kan man säga under en väldigt lång tidsperiod.
Och det där kan ju inte liksom fortsätta i oändlighet. Och det verkar redan ha planat ut. Ja. Så att när man, det kan man faktiskt tänka på när man investerar. Alltså, vad är det jag är ute efter? Du kanske inte ska liksom sikta jättemycket på att det ska omvärderas i termer av rabattpremium. Utan då får man liksom gå på de här andra sakerna. Ja. Kommer onoterade bolag gå bättre framöver? Och kommer onoterade bolag som ägs av de här bolagen gå bättre framöver? Och alltså alla de här argumenten för varför äger investmentbolag? Ja. De blir lite mer isolerade. Det är de man främst ska ta ställning till, tror jag. Ja. Kanske inte hoppas på det där med rabatt. Nej, i och med att den också är ganska obefintlig i vissa lägen så är det absolut inte någonting man ska hoppas på. Nej. Utan det kommer att, någonstans det du säger mellan raderna är att det kommer att bli svårare för investmentbolagen att överprestera, och då får man ställa sig frågan, tror jag att de ändå kan göra det? Ja. Och då är det tillbaka till det här, är de tillräckligt duktiga stockpickers, governance-struktur? Ja. Kommer de ha men faktiskt, det var förvånande, när vi började göra de där och titta på det där, det var förvånande lite. Förvisso var det positivt hela tiden, ja. Men det är förvånande lite jämfört med vad liksom portföljen har givit, och framförallt de onoterade otroligt hög avkastning på den delen, men även noterade som också var lite så här, jag var förvånad över hur mycket deras onoterade innehav hade givit i avkastning utöver börsen i övrigt. En sån här naiv gissning skulle vara, ja men de där noterade går väl ungefär som börsen i övrigt, men det hade de faktiskt inte gjort. Har de gått sämre eller bättre? Nej, mycket bättre. Ja, mycket alltså. Bättre, både ja. De noterade och de onoterade. Ja, ja. Precis. Och den här rabattkomponenten var positiv, men hade givit förhållandevis lite jämfört med vad noterat och onoterade hade gjort. Ja, ah, okej. Okay. Och det är ju också, om man kollar lite så här på de större investmentbolagen idag, så känns det ju som att det finns några som går mot mycket mer onoterat. Ja. Du har en annan ganska bra bild som också är lite färgglad här och visar den historiska utvecklingen av andel onoterat innehav och sen då hur mycket premierabatten har rört sig. Ja. Och man kan väl generellt sett säga att du har några bolag som Creades, Latour, Kinnevik, där man ser att det är en ganska stor förflyttning mot mer onoterat i portföljen. Ja. Det utgör en större andel av substansvärdet. Ja. Och att man ser att där går värderingarna upp. Ja. Det blir mer premie på den typen. Ja. Och sen har vi några andra som Investor eller Öresund, Svolder, som går mer mot noterat eller en högre andel noterat. Ja. Inte dock att det är någon jättedramatisk rabatt i dem, men att den är tenderar att vara lite lägre i alla fall. Ja. Lite mer rabatt när det är noterat innehav. Ja, liksom. Det jag tycker är intressant där är ju att fundera då kring vad är ett riktigt fair value på de där onoterat? Alltså, ja. För ta ett Creades som har haft jättehög värdering. Du har någon period där när du själv uttryckte att det var liksom helt galet hög. Jag tror att de handlades ju till 100% premie eller något sånt där. Ja, det var nära i alla fall. Det var nära, väldigt nära. Och det var, köp en aktie, betala för två. Ja. Vilket är ju inte det man vill göra. Nej. Men det man ska ställa sig då är ju frågan, är det ett korrekt värde de anger på sina onoterade innehav? Det är klart att det är korrekt, för de anger korrekta värden. Mm. Men vad är det framtida värdet? Vad är potentialen i de onoterade? Ja. Uppenbarligen tycker ju marknaden att potentialen är dubbelt så mycket som Creades själv värderar dem. Ja. Då får man ju som investerare ställa sig frågan, håller jag med marknaden eller håller jag inte med marknaden? Ja, och det är ju inte så där superenkelt. Nej, det är absolut inte. Novis. Men generellt sett kan man ju säga att alltså onoterad i allmänhet verkar vara attraktivt för marknaden, och i synnerhet då om det är liksom i tillväxtsektorer. Ja. Och det fick man ju se förra året och även lite tidigare, typ i Creades och Kinnevik, och de värderas väldigt högt då. Sen när man tittar på typ Latour, som är det största bolaget i det här gänget i alla fall. Ja. Det är kanske ett litet annat case, för att de har en väldigt
stor, ja. Ja, den är rätt stor andel av portföljen, men det är ju inte såna här alltså techbolag och liknande. Men där tror jag, och där kanske är lite enklare att ha någon sorts alltså de redovisar ju vilka EV/EBIT multiplar som de värderar bolagen på. Man kunde ju se liksom att om man jämförde dem med exempelvis sådana här förvärvsbolag, så var ju de här multiplarna på ungefär halva nivån. Så att då var det kanske inte så konstigt att ja, men marknaden ser vad värderas förvärvsbolagen på för EV/EBIT. Det borde väl vara ungefär likadant i Latour, antar jag. Och där får man ju också säga att det har varit en ganska kraftig multiplexpansion i de där förvärvsbolagen. Ja, och kontraktion i år kan man säga. Och kontraktion i år då, när de har gått ner mer än vad det underliggande värdet och så vidare. Men hur ser ni på dem? För de är ju ganska, de är ju lite närbesläktade till investmentbolag. Man kan ju se ett förvärvsbolag lite samma sätt. Det består av massa olika företag under. Men bara att de inte själva kallar sig investmentbolag. Men hur kollar ni på dem aktivt? Lägger ni dem i samma korg eller är det ett annat djur för dig? Vi har lite grann i portföljen. Vi har Lifco och Indutrade i vår portfölj. Ja. Men jag vet inte, jag är inte överförtjust i det här bolaget. För jag tycker att den här liksom case, alltså det här governance-caset, som om man går till grunden till varför ska jag köpa de här överhuvudtaget. Det tunnas ju ut om man har liksom hundratals bolag. Det är väl det ena. Det andra är liksom den här konglomeratsidén kontra det som jag tycker var den tydliga trenden under de sista 10-15 åren. Det är ju någon sorts koncentration. Man ska göra det man är bra på. Alltså, lyssna på Christer Gardell. Ja. Det är alltid renodla. Alltså, jag har ju viss sympati för det på något sätt. Ja. Och det kan ju inte vara rätt samtidigt som liksom, de här konglomeratidén är som bara, liksom, vi bara köper massa olika bolag och sen blir det bra. Alltså, den här governance-funktionen, den måste ju rimligen tunnas ut om man har hundratals bolag som man ska försöka styra över. Ja, men så tog det ju vara. Säg ett Bure eller Creades med koncentrerade portföljer, duktiga stockpickers och investerare, där de kan lägga fokus på att hjälpa bolagen. Ja. Det är ju den här governance du pratar om. Ja. Och sen då i andra änden så har du ett Lifco eller Storskogen eller Indutrade som hinner göra 20 förvärv på ett år. Ja. Och det är ju klart att i min värld så ser jag ändå att de båda kan vara bra. Men det man ska vara väldigt tydlig med är ju att den här konglomeratserieförvärvar-idén, den är ju inte, den kan ju inte tas till vilket pris som helst. Och det är det jag har upplevt under förra året, att det har ju varit helt orimligt höga värderingar på de här bolagen. Ja. För det enda de gör är att köpa små industribolag för 5 gånger rörelseresultatet och så ska de själva värderas till nästan 40. Ja. Det är ju ganska absurt. Ja. Men sen ser jag ändå att men deras governance-funktion kan väl bli då styrkan, den finansiella styrkan i konglomeratet. Ja, det kan man ju tänka på den finansiella sidan, att det finns någon sorts stordriftsfördelar i finansieringen. Men det är väl det enda caset som finns där, tycker jag nästan. Ja, men och to be fair då, det är ju det de också själva säger, att det här är ju decentraliserade bolag. Ja. Vi ska inte lägga oss i. Nej. De ska driva dem som de alltid har gjort. Ja. Ja, det man som investerare, och det är det då du känner en viss tveksamhet till, det är, man behöver fundera på, är det rätt väg att gå? Ja. Jag tycker ingen ska lyssna på vad jag säger, för jag är amatör i de här samma. Men däremot, det appellerar liksom inte till vad jag tänker, liksom värdeskapande process som liksom jag tänker att jag kan identifiera och vill vara med på. Alltså det kan säkert vara rätt, men det är liksom, det appellerar inte riktigt till mig. Nej, men det djuret ser det förvärveri. Det är ju mer att bara stapla på hög. Alltså fler rörelseresultat på hög till en rimlig skuldsättning. Och så får man stordriftsfördelar. Ja. Det är ingen magi. Det är absolut ingenting liksom, egentligen särskilt komplext. Och man måste nog bibehålla det i den enkelheten.
det är ju det Lifco eller Indutrade har gjort och gjort framgångsrikt över 30 års tid, 40 års tid snart. Och sen måste de ju vara rätt duktiga på, alltså för jag tror risken är uppenbar att man får liksom adverse selection, vilka bolag får man köpa, men det är kanske sådana som inte är där de vill sälja av olika anledningar. Alltså de riktiga pärlorna, de kanske inte, de vill vi inte sälja kanske. Alltså jag tror att det finns mycket såna här, det som kallas adverse selection, och det är klart att de har koll på det, de som som köper de här bolagen, men du menar, det de får förvärva inte ofta de bästa bolagen, utan för en entreprenör fattar ju om den sitter på ett riktigt riktigt bra bolag, då vill den inte sälja det. Nej. Det finns ett skäl till att de säljer också. Ja, det kan de ofta göra. Men det känns ju på dem, eller ja, men tar man ett Lifco Indutrade som har bevisligen gjort det här över en lång tid och lyckats, så har det ju varit ofta att de säljer, men att de kommer in i den här koncernen, att det har varit anledningen, eller generationsskiften eller liksom sånt. Ja. Men jag kan hålla med om att det känns som att ett större värdeskapande skulle kunna ske när en entreprenör får partner ihop sig med Bure eller med Creades. Ja, det tror jag också. Och så får man deras kompetens och så har du fortfarande kvar ett stort ägande av entreprenören. Ja. Men då ska man ju komma ihåg att det kräver också att det är duktiga governance-förvaltare, och det finns ju ingen garanti att de är. Nej. Det bara känns som en enklare modell att bara stapla fler rörelseresultat på sig. Mm. Mindre risk att man tror att någon är duktig men inte visar sig vara duktig investerare. Nej. Men det är en evig diskussion. Som investerare får man själv besluta vad man vill. Ja, precis. Ja. Men lite på tal om varför jag just valde Bure och Creades. Mm. De båda har ju egna spackar. Mm. Hur ser ni på spackarna? För det är ju någonting helt nytt här nu sen förra året. Ja. Vi räknar lite grann på de där, liksom, vad kostar de där strukturerna? Och i Sverige var de ju förhållandevis billiga då. Jag för mig att de var i stor, alltså de här optionerna som de ger till sponsorn, Creades respektive Bure, var i värde, alltså när vi gjorde någon snabb ragga kalkyl och värderade de där optionerna till ungefär 3%. Ja. Så att det var ju inte så där, det var ju rätt beskedligt kan man ändå säga. Men sen liksom, ja, varför kan de inte köpa de där bolagen inom befintlig struktur? Varför ska de liksom ha en separat struktur för det där då? Alltså, jag vet inte. Jag är kanske inte super... du låter inte jättepositiv. Nej, faktiskt inte. Liksom, varför ska de göra så? Alltså jag kan förstå om de säger så här, men vi har massa kompetens i det här bolaget. Ja. Vi vill egentligen som bolag tjäna mer pengar på att vara sponsor och liksom ta betalt för den där kompetensen. Och det kan man ju ha viss sympati för. Men varför kan de inte ta betalt för den inom den struktur som de redan har? Ja. Nej, och det är ju en fråga man bör ställa till dem. Men jag tänker mig, och det är liksom när man lyssnade in när de lanserade de här, så var det ju just att nu siktar man på att göra ett större förvärv. Och då är det ju rätt tacksamt att bygga upp den där kassan. Ja. Och så har man redan strukturen färdig. Mm. Det finns fantastiska tillväxtbolag i Sverige som skulle kunna göra sig bättre på en börs. Och här har de en bra väg in. Mm. Redan en stark, tydlig ägare. Mm. Stort kapital som skulle kunna användas för fortsatt tillväxt. Ja. Men det fanns ju en period när liksom allting poppade när de gjorde förvärv och sådär. Ja. Men man ska ju också tänka på att den som säljer de här bolagen, varför säljer de och till vilket pris säljer de? Alltså det är ingen naturlag att bara för att Creades eller Bure köper de där så går det upp i pris, för att det finns ju faktiskt en köpare, en säljare i den där transaktionen. Säljaren är ju inte dum i huvudet i allmänhet. Så priset borde ju vara, liksom, reflektera värdet på något sätt. Ja. Och då kommer man tillbaka igen. Liksom, kan de då förädla den här på ett sätt som att värdet ökar mer än vad det annars skulle ha gjort? Det kanske de kan. Ja, det återstår ju att se. Mm. Det är ju ungefär
Bure lanserades ju i mars förra året har för mig. Och det är ju ungefär 3 års tid de har. Mm. Så jag skulle ju gissa att vi förmodligen i slutet på det här året eller alternativt i början på våren 2023 bör det ju ha kommit någon annonsering om förvärv. Ja. För annars så, då ska de ju börja lösa sin scen och det blir lite tajt om det ska hinnas med ett snabbt förvärv innan den där liksom, perioden löper ut och de måste dela tillbaka pengarna. Ja. Så det borde ju inom en relativt snar framtid komma någonting. Mm. Men det har inte, Spackar blev ju inte så jättemycket hetare sen. Vi hade ju jättemånga börsnoteringar förra året, men det blev ju bara de här två stora från investmentbolagen och sen... Det var någon till också. Ja, två till. Från andra liksom namnkunniga investerare. Ja. Sen kanske det har kommit till lite ytterligare mindre varianter, men det är ju de stora som är liksom på... Ja. Med lite mer kapital. Ja. Men det jag ser framför mig, nu kommer jag inte ihåg exakta värderingarna, men säg att Bures SPAC eller om det var Creade som är värd 1 miljard. Det ligger 1 miljard där just nu. I kassan. I kassan. Och de siktar väl på att köpa ett bolag som är värt 3 till 5 miljarder. Ja. Så de ska ju inte... Jag ser framför mig att säljaren inte säljer, utan det är ny emission och så tar de in de här som en ägare. Mm. Och så tillsammans med den här driftiga entreprenören som redan har gjort 10 år och tagit det till en till ett miljardbolag ska nu accelerera där i en börsmiljö ytterligare. Mm. Men ja, det här låter ju fint och det låter som gröna skogar, men det är ju absolut inte en självklarhet bara för att det är Bure och Creades eller andra namnkunniga som säger att det här ska gå upp. Nej. Men sen om de handlar liksom under vad kassan är värd, det kanske är en bra option. Alltså tidvis har de där varit nere på att titta någon gång 97 spänn eller någonting. Då är det nere för, alltså man ger 3% till sponsorn och då har du liksom fått tillbaka det nästan. Ja. Och sen kan man säga, jag kanske är agnostisk i, om det här blir bra eller dåligt, men väntevärdet är liksom helt okej då. Ja. Det är lite så jag själv ser på dem. Mm. Att man kan se den här spacken som en option. Mm. Alltså att du får köpa den till kanske 1-2% rabatt. Ja. I värsta fall får du tillbaka pengarna för att de inte gör ett förvärv. Ja. Eller om de gör ett förvärv och så ligger den ungefär kring det värdet. Ja. Det finns ju ingen garanti för det där. Det kan mycket väl falla också efter att de har gjort ett förvärv. Men man får ju själv göra en bedömning hur vidare man tycker att det där väntevärdet är värt. Mm. Och ta det bettet. Mm. Men det låter inte som att ni är superförtjusta i SPAC som investering. Nej, det passar inte in i våran portfölj för att det är definitionsmässigt väl nästan ett bolag som man köper där egentligen. Ja, det är det ju absolut. Det är ju ett eget orgnummer och bara den där Burespacken ska ju bli ett annat bolag på sikt. Ja. Och förmodligen inte ett investmentbolag utan ett tillväxtorienterat bolag. Ja. Det blir spännande att se vad som händer med de där spackarna. För det har ju varit ganska tyst här nu över ett år. Mm. Men vi måste ju snacka lite om vad som händer i år. Det har ju varit en turbulent tid på börsen. Det kommer säkert vara en fortsatt ganska turbulent tid. Ja. När vi spelar in det här så är det ju liksom en del nyheter som rullas ut. Och vart allt det här slutar i. Vi hoppas ju på det bästa, men det kommer ju vara turbulent. Mm. Än så länge har vi väl sett att då... allting faller ju. Men investmentbolagen tenderar att falla lite mer än börsen just nu. Ja. Så rabatterna tenderar att bli lite större. Ja. Det borde ju allt annat eller lika. Eller premierna mindre. Ja. Det borde ju allt annat lika vara lite bättre köptillfälle då för den långsiktige. Ja. För den kommande 3-årsperioden så att säga. Ja. Nej men det var ju någon sorts crescendo, mini-crescendo kring årsskiftet. Då var det ganska högt värderat. Och sen har det ju kommit tillbaka så att investmentbolag, om man tittar på hela sektorn, så har ju den gått sämre än till exempel SIX eller alltså breda börsindex och rätt mycket sämre än OMX till exempel. Ja. Det har ju rekulerat i prissättning en del sen årsskiftet. Ja, och är ni nu då, är ni lite mer opportunistiska i den här aktiva delen för er? Ser ni det här som ganska goda köptillfällen eller hur tänker ni? Ja, alltså om man tittar på någon sorts längre historik så är det ganska högt värderat ändå i investmentbolagen. Ja. Så att jag tycker inte att det är någon... Alltså, det är inte skrikköp liksom? Nej, för att vi är ju på något sätt... Vi är ju väldigt fokuserade på rabatt och premium. Och
Ja, om man jämför med de värsta excesserna förra året så är det betydligt bättre. Men om man tittar på kanske en 10-årsperiod så ser det inte så där superattraktivt ut fortfarande. Då. Nej. Så än en gång, man får vara lite mer selektiv. Det finns några där det kan vara lite mer rabatter. Där kanske man får vara in och fiska. Ja. Och sen se här nu hur det utvecklar sig under fortsatt del här under året. Ja. Men en annan tanke som slog mig här nu också, som jag vet att du har många bra idéer kring, är ju diversifiering. Mm. Och det är ju kanske en av anledningarna till att man köper investmentbolag. Mm. Men diversifiering i såna här lägen, funkar det? Ja, alltså, vi pratade om det här innan lite grann. Jag tror, alltså intuitionen säger att jag ska ha en diversifierad portfölj när det händer såna här saker som Ukraina-kris eller att pandemin bröt ut eller finanskrisen och så vidare. Och då säger intuitionen att det måste ju vara bra att ha en diversifierad portfölj. Och till viss del är det sant, men tyvärr så är det så att om man tittar på orsak och samband, orsak och verkan egentligen. Så när man har en gemensam orsak, i det här fallet i våra dagar då Ukraina eller det kan vara en pandemi. Har man en gemensam orsak så är värdet av diversifiering kanske rätt begränsad. Därför att alla påverkas lika mycket av den här orsaken. Samma sak med en finanskris. Ja. Och det såg vi ju tydligt i covid att allting korrelerade. Ja, det enda som var värt någonting var hard cash. Precis. Och jag tror människor blir lite besvikna över det, för man har kanske lite andra förväntningar av det. Men liksom den bistra sanningen är att diversifieringen är bra under alla andra tidsperioder. Alltså i en gråa vardagen. Ja. där liksom orsak och verkan är annorlunda i olika marknader. Alltså det kan vara en marknad där jag har massa innovativa bolag och en annan har inte det. Det händer några politiska saker eller skattemässiga eller vad det nu är. Allt mellan himmel och jord. Alltså makrofaktorer på olika delar av världen och sådär. Ja. Som är rätt svåra att förutse när man står idag och tittar framåt. Ja. Men när tiden går så är det där rätt betydelsefullt. Och det är liksom där diversifiering är värt något. Så att det är liksom i det tråkiga gnetet som den är värt något. Kanske inte när det är stor dramatik. Nej. Och jag tror förväntningarna är nästan omvända faktiskt för folk ofta. Ja. De vill ha det när det är dramatik, men i vardagen så spelar det inte så stor roll. Nej. Och det borde vara tvärtom. Ja. Och det är ett bra medskick då, att man har den, att man kanske reviderar sin uppfattning om diversifiering, att man förstår att det kommer att vara såna här extremtillfällen där mycket korrelerar. Ja. Och sen över tiden, det är då du vill ha din diversifiering för att parera alla de här tänkbara scenarion som dyker upp i den grå vardagen. Ja. För att jämna ut utvecklingen. Ja. Men ta bara ett exempel som det sämsta investmentbolaget under de senaste 10 åren är Ratos. De är ner typ 50% eller något. Ja. De 10 åren som föregick de senaste 10 åren, då var de det bästa. Ja. Sådana saker händer liksom. Ja. Hela tiden. Men det får rätt stor effekt om jag bara äger Ratos i den andra 10-årsperioden. Ja. Det kan bli helt katastrofalt för min portfölj. Yep. Man behöver en diversifiering, man behöver flera olika. Man behöver, det är bara ett exempel. Men det där gäller ju även om man tittar ut över världen på olika kapitalmarknader. Mm. Sverige har gått jättebra under en ganska lång tidsperiod. I år är det värsta doggen. Alltså, om man tittar på, det är väl en av de sämsta marknaderna i världen. Än så länge. Ja. Än så länge. Så att det är också ett exempel på... värdet kanske av diversifiering, att man inte bara ska stirra på en sak i taget. Nej, det är ju det som är syftet, att ha olika tillgångar som inte korrelerar över tiden. Mm. Men att man förstår då att i krissammanhang så tenderar det mest att korrelera. Ja. Finns det anledning då i sådana här tillfällen att se över portföljen och kanske bygga den där diversifieringen så att man är
mottaglig scen när vi ska gå in i en grå vardag igen efter det här. Ja, det tror jag, men det gäller nog liksom igen. Alltså det, jag skulle säga att det är inte påkallat av krisen nu. Nej. För att det är liksom, det är för sent. Det är faktum, ja. Men däremot kanske man kan tänka på de här, just det här som jag beskriver, att när är värdet störst egentligen av det, ja, av diversifiering? Och det är liksom när det normaliseras, ja, snarare än när det är kris, vilket, ja, är inte kanske, det går lite emot intuitionen. Ja, jättebra, bra medskick, och framförallt att man funderar på hur väl, för någonstans man måste också känna att man har en portfölj och man har rätt förväntan på sin portfölj. Ja. Det är det jag försöker komma lite till, att det kommer att vara både bra och dåliga tider. Men någonstans, hur mycket man ska diversifiera och på vilket sätt, det beror på vilken risktolerans. Men det är där du behöver landa i. Ja. Och att man också funderar då intuitivt. Diversifiering funkar bättre i olika tider. Ja. Så att man också har med sig det. Ja. Det finns ingenting som är immunt mot att det kommer att gå ner. Nej. Utan det gör det från tid till annan. Mm. Men du, Torbjörn, vi har snackat en hel del om investmentbolag. Jag ser till att de här bilderna publiceras så man kan studera på egen hand, ja, på bloggen också. Ja. Och ni publicerar ju lite artiklar både i sociala medier och på er hemsida. Ja, på LinkedIn och Twitter så, ja, lägger vi ut diagram. Det är rätt kul. Vi har Jonas... Han är en sån här pytonfantast. Han sitter och gör de diagrammen och sorterar data. Men han lägger ner rätt mycket tid på det där. Ja. Alltså de kan vara, ibland kan det vara lite... Alltså det blir lite... Det är ganska nördigt. Men... Ja, lite så. Men jag gillar det. Men jag, man kan få lite sån här aha-insikter kanske, ja, kanske. I alla fall på hur sambanden håller ihop och sådär. Japp. Jag uppskattar dem jättemycket i alla fall. Och jag är ganska säker på att lyssnarna också och, ja, följarna, både, ja, på Twitter och LinkedIn. Ja. Så fortsätt gärna med det. Ja. Torbjörn, stort tack för att du kom tillbaka hit till Sparpodden. Och hoppas att nästa gång vi pratar att det inte behöver vara, nej, en förestående kris. En helt vanlig dag. I den där grå vardagen. Ja. Ja. I vilket fall, alltid trevligt att snacka investmentbolag med dig. Ja, tackar. Kul att komma hit. Ja, tack så mycket. Och till er lyssnare, ni vet att vi hörs och ses igen nästa vecka.